och varmt välkomna ska ni vara till min YouTube-kanal. Nu filmar jag med min nya kamera och nya mobil. Men vi kommer att prata inte om det, vi kommer att prata om vildmark. Vad man kan äta ute på vildmark när man är ute och går, eller vad man kan göra. Den filmen kommer att handla om det. Här har vi så här klassiker, så här lamtips. Finns ju olika smaker, det finns chili, det finns vanliga, som de här. Och nu ska vi se om de här är goda och med sig. Man kan ha med sig dem också om man vill. Och fixa med här, potatismos, eller pulvermos, lätt att ta med sig. Och ja, vi kan prova de här goda. Öppnar de här paketet här. Jag vet inte om jag vet de här, men det är så här. Oj. Så som ut. Det här kan man ta med sig man åker. Så att man kan ta med sig, man åker. Man kan ta med sig tränad ost, ska man göra själv hemma. Ta med sig. Eller ta med sig vanlig liten ost. Små ost att köpa. Man kan ju säga också, så här. Nog med det, nog med det. Man vill och så kan man fiska ute. Och det kommer bli en långfilm om vildmark. Sen kommer jag göra mig till en vildmark när jag är i affärerna. Och kolla vad de har. Då går vi i mark. Här har vi Max bok. En tidning med jag. Ute fiske. Har ni sett den här gången förut? Här är mycket saker om fiske. Här har ni. Man kan fiska upp i Jämtland här i dalen. Om man vill. En karta. Vad fiskegrejerna ligger och det. Och sen så kan man gå till en affär sen. Men. Och. Där har vi drömfiske. De har också en hemsida som heter drömfiske.com. Jag kommer skriva ner i köksmotorn. Och kolla vad de är. Jämtlands och Härjedalen heter de. Så ser deras logga ut. Och så har de kan fiska också. Och här fiskar den som nu man kan fiska. Det här är en tror jag är en gädda. Ja, det är en vårgädda. Vårgädda. Han står som det. Vårgädda. Finns det vårgäddor? Och sen så kommer det sådana här fiskgrejer. Just det! Jag kommer filma också en film. Bara om fiske.
Så har du utsikt på min YouTube-kanal. Jag kommer inte att berätta mycket om den här. Och sen en sak man kan göra, det är att gå vindmark. Här har vi en som heter Södergården och Skåne nationalparken. Då kan ni, om man gör det här, och så kan man ha med sig såna här om man vill. Om man är ute på vindmark så här, sprit, köp och det. Det finns ju möjlighet att göra. Och ja, då kan man, här har vi, man kan ha med sig, du kan se med sig en stol, campingstol vad det heter, och sitta på när du är i mark. Det finns mycket saker att ha med sig. Du kan ha en grill som du kan fälla ihop. Det finns en serie på YouTube som är som ni behöver, som jag tycker att ni ska se, som jag tycker att det är värt att se. Det är en kille som heter Pettersson som heter, och han gör filmer om Vimark. Och då har han använt sådana här saker som jag visar ibland. Här har vi en ställe som han brukar handla på, som jag brukar också handla på, jag har lagt en. Jag är medlem där. Och jag har filmat också en film om det. Som ligger på i Moskva-Neven i Solna. Som ligger på min YouTube-kanal. Den heter Naturkompaniet. Heter den. Stället man kan åka till och köpa lite grejer. Så har vi en annan sak här. Här står ni nästan utan maxin kommer. Och 12 nummer kostar 879 kronor. 6 nummer kostar 459. Och då kommer jag ha en PU-kod. Så här. Så man kan skanna om man vill. Och jag kommer hålla upp den så här. Skanna den. Vi ska se om vi kan göra på ett bra sätt. Så kan vi skanna den. Och så har ni till det. Det var pausat och sen har vi mobilen bort. Så kan ni planera på den här utvaccinet. Det är ganska dyrt, 12 nummer, 6 nummer, så det är ganska dyrt, så därför köper jag det bättre. Här har vi sån här, man kan, har ni sett de här tre kojorna, kallat för tre hotell, ett hotell. Det finns massor med sådana saker uppe i Luleå idag, och nere i Skåne, så finns det också sådana hotell. Och om man vill, här har man en ryggsäck man kan med sig, om man inte har så mycket packning, eller en ryggsäck som jag har. Jag har köpt en ryggsäck som jag kommer ha när jag går vid mark. Jag har två stycken ryggsäckar, en som är stor med man kan dra, ska visa om, jag återkommer. Här bland annat har ni en väska som jag kan ta upp och visa. Här. Och den kan man även dra också om man vill. Om man har sådana här grejer också. Och man kan ha på ryggen också. Om man vill. Den kan man ha med sig om man är vid mark. Och om man inte vill ha så stor väska på vid mark, då kan man även ha kan man välja att ha så här väska. Och den här kan man bära även här. Jag har massor med sådana här också. Och märket kommer jag skriva upp på hemsidan. Det är samma märke som den. Man har köpt på Clas Ohlson. Man har köpt på... jag tror jag har köpt på Clas Ohlson också om jag inte minns fel.
Só vou deixar para a solução. Ananás, um carro da UPA. Ciclotelta. Só o árvore. Como é que se chama, mami? Imagina, só como ali a telta, só. Un jarabe, zara, yakur, ma kan köpa. Och jarabe. Ja, lite sånt där. Och nästa avsnitt kommer filmen om vi mark kommer vara del 2. Ettan är redan filmat, den finns på en YouTube-kanal. Men det här blir en lång film. Så det blir en etta bild om livet i vad man kan köpa. Och vad man kan göra. Och så kommer jag filma från butikerna. Ja. Och en annan affär man kan gå in på och köpa grejer och sånt, det är Fjällräven. Så ser det ut, och det här märket Fjällräven. Ett stället som säljer saker. Man kan även paddla om man vill. Om man tycker det är kul. Paddla eller kanot eller kanot. Vad tycker du? Vad är saker man kan ha med sig när man cyklar? Olika saker, sådana här. Hjälm, sån, sån och sån. Lite mindre tält kan man säga så här. Man kan också ha även bra skor och bra jacka och bra byxor om man är ute i vildmarkslivet. Och ja. Och ett annat märke som heter Mamur. Det här märket ska vi se. Jag ska skriva deras hemsida sen också så ni kan in och kolla vad de har. Och sen så har vi en annan en, som heter också om vi är mark. Den här väskan man kan ha med sig om man vill ha sån här väska. Eller om vi har en sån här väska som jag visar er. Man får välja själv. Men ja. Här är uteliv i Estland också. Man kan vildmark i Estland om man vill. Ja, saker som man kan ha med sig. Det är bra saker. Alltså nästan när man kommer ut. Här. Om man vill kan man tälta. Om man gillar att tälta. Utmaxinet är bra. Jag kommer skriva hemsidan. Och jag kommer skriva om man kan låna den eller köpa den. Och sen så har vi en annan bok om vildmark, om friluftsliv i Jämtland har vi också. En bok, och här är nu utgåva. Och märket som de har, och den här, heter Kalasso. Så ser märket ut, Kalasso. Det vet du, kolla. Och den kan komma till hemsidan. Här. Om man vill i en stuga. Där kan man visa en bok om sen. Här. Det är mycket upp natur i Jämtland. Man kan välja att gå i Jämtland. Här är en karta var man kan gå. Och så står det lite positioner. Vilka ställen man kan gå till som sjöar och det. Ånsjön och Nällensjön finns också. Här så Nällensjön finns också här. Ja, jag kommer åka upp till Jämtland. När jag kommer åka upp. Jag får se här. När jag kommer åka upp dit. Jag kommer åka till Mossedalen. Men vi får se här vad som händer och sker.
Och sen finns det en sjö som heter Rogen finns ju uppe i Kärsmo, Roslagen, den heter Rogen. Okay. Och så finns det en sjö som heter Svensjön. Det finns en sjö som heter Storsjö. Finns det så. Och så finns det en som heter Svart. Sjöarna. Och så finns det en sjö som heter Hammardalssjön. Här var det. Jag ska gå och kolla vissa hemsidor också. Det kan vi inte kolla på. Och ni får idéer också dit. Och så har vi Storsjön som ligger uppe i Östersund. Mellan den stora. Och det sägs att sjödjur finns där. Jag vet inte om det stämmer. Och här om man är ute på vintern. Så har vi en Sonja Hansson som har tipsat här. Vad man kan göra på vintern. Så där kan man också. Det heter Jämtfjäll. Friluftsliv i Jämtland. Och sen så kan man. Om man vill utomlands. Så kan man åka till Tyskland. Här har vi en som heter Tysklands reseguide. Och där kan man ju också åka till Berlin om man vill. Här har vi en dagen i Tyskland. Som ser ut där i Tyskland. I Berlin. Som är Tysklands huvudstad. Så den tycker jag ni ska köpa eller låna. Och så finns det en annan bok om man vill. Och om man vill också. Här har vi det första hjälpen vid marken. Och det är bra att veta om det händer någonting. Så det är bra att veta vad man ska göra. Om man går vilse eller om man. Eller om det händer någonting kan man ringa efter en helikopter. Om det inte finns möjlighet att ringa efter en ambulans. Och den här skylten vet ni var det står? Stopp. Den vet ni att det är en vanlig skylt. Som man kan se på vägen när man kör bil. Och sen om man går vilse så har man kompass. Det är viktigt. Eller på mobilen kan man också ha kompass. Här finns det olika hjälpmedel man kan ha med sig. Man är ute på skog och mark. Jag kommer kanske göra en barnfilm om det. Men nog med det. Vi ska se. Vi går vidare här. Så det ska bli lång film det här. Vildmarksplock. Kan man också göra. Ja, det kan jag också göra en egen film om. Så. Det kommer jag inte göra så mycket om. Till fots. Och det är bra om man ska gå långa promenader i vildmarken. Här kan man också gå om man vill. Om man vill. Gå promenader. Och så kan man ta med sig sådana här. Det här heter. Salamitips om man har med sig, om man vill. Man kan även vandra upp i Sarek, om man vill. Det har också varit en Peter, en Peterson. En gata över Sarek. Man kan gå. Någon gång här i vårkanten kommer jag åka till igen som jag har varit med filmat. Så jag kommer filma länge film nu för jag har en ny mobil. Och då kommer jag åka till ett ställe som heter Tyresta nationalpark. Man har varit där i Tyresta nationalpark. Ser jag gärna till mig. Alltså nationalparker har vi en som heter
nasjonalparket i södra Sverige. Och det här. Och då hade vi en Vilmax, grej som heter Vilmaxbiblioteket. Så man kan gå över det hemsidan och skriva upp den. Och då kan man åka till olika vilmarker i Sverige. Det finns många vilmarker i Sverige. Annars finns det i Skåne. Finns det en vilmark. Man kan gå och vandra om man vill. Här vandrar han, den här killen. Man kan gå i skog. Om man vill också. Man kan åka till Österlen, kolla på och gå där och kolla. Här har vi Skåne också. Man kan åka till Österlen där Carl Fredrik har sin gård. Även Mandelmann. Och även han Stefan Sundström. Här kan man också vad man vill, ute på landet. Man gillar landsbygden. Den här kan jag rekommendera. Fjällvandra i vinterfjällen. Kan man också göra om man vill. Här har jag en jättefin bok om det. Så man kan ut i skogen och vandra. Då kan man åka till olika ställen och vandra. Man kan bada i sjöar. Om man vill. Här har vi också om vimark. Man kan åka till om man vill. Det är bär och dalar. Och så kan det finnas djur. Som fjällräv kan man se om man vill. Där uppe. Jag kan se vargar. Rodjur. Älgar. Vildsvin. Rådbäna. Är de här fåglarna. Och sen har du fjällsälde, ser konstigt ut. Och så har du fjälllabb. Och sen finns det andra djur också, som renar och det. Och så finns det också blommor, finns fjällvedel. Finns det också en blommor som heter. Det finns en blommor som heter. Ja, olika sorts blommor. Rödbäldar. Olika finns det blommor man vill. Boken är hela fast uppe i Kungsleden. Många andra man vill. Och sen har vi en annan bok om Jämtland. Fjällvandrare i Jämtland heter den här boken. Och då kan man åka till olika ställen. Vi tar exempel här. Så har vi här. Har vi, man kan vandra om man vill. Om man gillar vandra. Och den boken är bra. Den heter Fjällvandra i Jämtland. Jag kan rekommendera. Och sen så kan man röka. Rök. Så röker du fisk eller kött. Och det kan man också, om man vill, läsa med sig. Och man kan köpa, man kan fiska om man vill. Så kan man göra en egen liten egen rök om man vill. Om man inte har tillgång till stor rök.
man har egen liten løk med seg, så hvis man vil på naturkommunen kjøpe. Ibland ska man ha dem så här. Om man tänker på det. Här har man rökt också fisk. Om man är uppe i Jämtland så kan man röka röding. Om man tänker på det. Men sen finns en bok som heter Överlevnads. På naturvillkor i den här boken, och den här är, finns också Blocket. Och den här på min. Och om man går vilse ska man ha kompass. Man kan använda den här kompass också om man vill. Så där kan man välja om den här boken är bra för er som gillar naturen. Här har vi också Björnriket. Har vi här. Och så kan man åka. Så här är romfiskskridskor om man vill. Om man känner för det. Här är andra ställen också. Två äventyr i vildmarken i Sverige, i Sverige. Det är bra skor man har. Går vi i mark, bra jacka kan man ha. Så vana den här tjejen. Ha bra jacka. Och sen har vi här olika, vad kan man säga. Här är också en kompass. Och olika. Så att jag har jacka också och ryggsäck. Och det är samma märke som jag såg sist. Och sen så har vi här. Och det här någonting. Så det här är bra att ha med sig också. Och det är bra. Och här var en annan också. Lätt kök i mark. Och här kan man ha med sig, man kan tälta också där uppe i pallarna om man vill. Åka dit. Och det finns olika sätt att upptäcka naturen. Här bland annat kan man ha med sig. Så finns det olika andra saker också. Och där har du en annan märke som heter Hellbergs. Och de har telefonnummer också man kan ringa. De finns uppe i Norrland. Och de har även hemsida och Facebook. Och Instagram. Sen har vi här i Jämtland. Och sen annan. Det är vatten. Också. Och det finns 9 olika i Norden. Och här kan man tälta om man vill. Jag älskar att tälta. Jag har länge sedan tältat. Jag har tältat förut med min förra. Men ja. Vi får se här. Om man tältar med min. Ja. Här kan man gå i skogen. Som han gör. Och man kan även gå och stavar. Där jag har 2 stycken. Som jag har filmat, som jag visade förra filmen. Så jag kommer inte visa mig igen. De har redan visat. Och den här visat. Och här har vi dagsturer i Jämtland. Kan man välja om man vill. God dagsturer i Jämtland. Den boken är bra. Och här har vi andra saker om friluftsliv och äventyr i Sverige med
utflyktsmål för hela familjen. Det är ni. Och då kan man olika ställen här kan gå och vandra och här har vi sådana här som vi sa sist. Men och om man inte vill och om man inte vill bo sånt, då kan man bo så här i stuglandet, stugor. Så här vill man stugor om man inte vill bo som jag sa. Och det finns olika stugor i Sverige. Här bland annat en stuga. Man kan övernatta i. Man kan... Det finns många som gör det. Här bland annat så här. Ser ut när man sover i sån stuga. Jag har aldrig gjort det, men ska vi göra det. Jag har tältat, jag har husbil och husvagn. Men jag har aldrig sovit i sån stuga. Här har vi sån här. Och om man vill. Och den här boken är bra om man vill. Jag kommer att skriva hemsidan också. Om man har hemsidan. Upplev Sveriges natur finns i bokmässor. Och han vet du med Martin Eksnäs. Han är ute på Vimark och han är ute och filmar på YouTube. Och sen har vi... jag vill att det inte fylla så mycket, inte så mycket, men jag kan visa lite. Saker som är bra att veta. Här har man annat också en bok om familjens svamp- och bärbok. Den är lätt att ta med sig också. Man är ute och vandrar i vildmarken. Det finns olika sorter man kan kolla och plocka bär och svamp. Jag ska visa olika. Här har vi. Här kan man ha med sig också bara med en sån här. Och så kan man ha en bärplock med sig. Jag har haft sån. Jag kommer köpa en ny sån. Nu när man kan gå ut skogen igen. Plocka bär och svamp. Blåbär. Smultron. Det är jättegott. Hallon. Vidhallon finns också. Man vill plocka det. Det är gula hallon också. Blåbär. Man kan ju blåbärsylt eller kaka eller vad man vill. Så finns det också, vi växer upp i Norrland. Så växer upp i, om man har så här, vad heter det? Jag kan inte säga myr, så heter det. Och det är hjortron. Man kan ju hjortronsaft eller vad man vill. Hjortron växer upp mest upp i Norrland. Sen kan man även plocka och göra nyponsoppa, nypon. Lingon. Okej, lingonsylt. Rådde lingon är gott. Björnbär. Enbär. Kan man äta också. Rönnbär kan man äta. Rönnbärsgelé. Olika svampar kan man plocka om man vill. Det är också bra också om man vill. Skogen. Och sen som heter Sveriges naturparker. Och det finns ju olika så här man kan. Här vandrar så här. Här annat kan man ha. Och kan man vill gå. Den är ganska stor med sig. Men om man har en stor ryggsäck som jag har. Så kan man ta med sig den här.
Det står også olika guideturer man kan göra. Ladda ner karta till, och det kommer jag länka så man kan ladda ner en karta och ha i mobilen. Här har vi bilar i Sverige. Om man vill kan man göra det. Bland annat har vi en karta och man kan bila till olika ställen som i Värmland, Skåne, ja, och sen har vi boken heter Sova ute. Och då kan man tälta om man vill. Eller sova i en vilma stuga som jag sa. Och sen så finns det också, man kan också här, torkmat så här ser ut. Och då är det olika sådana här man kan med sig. Gillar ni ut i vimmarken? Jag gör det, jag älskar vimmark. Man blir som en annan människa. Olika så här. Man vill, den här boken är bra om ni gillar det. Nog med det, nog med det. Och så kan man också vandra i, på Åland om man vill. Det finns mycket Ålands natur, kommer jag skriva här, olika hemsidor här. Om Åland, de är jättefina stenar tycker jag, Åland. Gillar de här stenarna. De är lite gulliga tycker jag. Man kan göra som hon gör här tjejen. Fota så, ja, om man vill. Man kan vara vidsippare om man kommer på våren, i maj. Man kan åka till en ö också med sån här båt. Skärgårdsbåt där på Åland. Ja, man kan göra mycket saker på Åland. Så, men gör så, åk till Åland. Och här har vi en karta över vad man kan göra på Åland. På olika öar. Den kan man rekommendera. Japp, men nu är jag klar med det här videoklippet snart. Här har vi också Åland. Åland. Vandra på Åland. Man gör vad man vill. Paddla på Åland kan man göra vad man vill. Ja, du kan ju mycket saker på Åland. Om man har lust. Här har vi karta man kan göra på Åland. De har till en sån här utsiktsberg. Man kan gå på om man vill. Det är något jag kan rekommendera. Här har jag en som heter utflykt. Utflykt. Äventyr för barn och vuxna. Det här är bra och vi kan se igen då, de här märkena. Och sen kan man göra sin egen så här kåpa eller vad det heter. Man kan tälja så här om man vill. Och så här ser man ut med gör. Man kan äga smökdivar om man vill. Så vi märker. Spagettisked. Lannansked. Ja, det finns mycket att göra. Ute i marken, här kan man inte så mycket. Ja, marken är bra. Och sen en sak till, det finns också att vandra i Upplandsleden. Det här. Så här kan man gå olika vandra. Här har vi en som heter Lövbruk.
i Uppland. Det är ett slott som olika saker man kan göra i Uppland. Och så kan man heter, res och tälta med barn i Sverige och Europa. Och då finns det här, har vi en ren man kan hitta. Här kan man. Som heter Fugleman. Det är man kan göra egna våfflor. Här har jag en våffelmix som man kan bara blanda med vatten. Om man vill, eller mjölk om man vill. 10-12 paket den här. Och den här berättar med sig. Och även potatismos. Och den här är även också miljövänlig. Lantmännen heter det här. Kommer ett bra märke. Lantmännen. Jag kommer att skriva deras hemsida också. Lantmännen. Och så var Felix hemsida. Ja. Moses namn. Hemsida också. Ja. Gillar ni videoklippet? Tryck den tumme upp. Tror ni på klockan? Prenumerera på min kanal. Hand om varandra och var snälla mot varandra. Så ses vi sen. Och gå vid mark. Ni kommer inte ångra er. Hej.